90-talet så var Café Opera här i Stockholm landets enda riktigt stora nattklubb, skulle jag vilja säga. Ett självklart hem för Sveriges kändisar och för väldigt många världsartister som kom och besökte Sverige också. En del har gett spontanspelningar och gett sig upp och dansat, allt vad det var. Det var VIP-kort och man stod i kö ibland i timmar för att komma in om man alls kom in. Men det var då, nu fyller så kaféet 35 och så här såg det ut i torsdags, tror jag, när man firade 35-årsdagen. Och många var nostalgiska och många var det för första gången kanske, men de flesta har säkert varit där en och annan gång innan. Jag säger välkomna till Mikael Winnerfelt, festfixare, som har fixat ett otal fest just på Café Opera genom åren. Anneli Rydé, artist, som har varit där ett otal gånger. Ja. Gått förbi kön ett otal gånger. Och sen har vi också Jonas Gauri som är nattklubbschef för Café Opera nu. Det var ingen dum tillställning i torsdags, hörde jag. Nej, verkligen. Nej. Superlyckat. Hur länge höll du på? Jaha, vi höll på till 03. Ja, det ska man göra. Det var några som smet lite tidigare, men... Ja. Ja, det ser ju väldigt fint ut alltså. Mikael, du som har då anordnat massor med fester här, vad är det som är så speciellt med Café Opera? Det som är speciellt och det som var speciellt, det är ju liksom hela den idén som Anders Gunnarsson hade en gång, att blanda människor från olika världar på ett sätt som aldrig hade gjorts tidigare i Stockholm, och det är ju fortfarande det som är unikiteten i kaféet än idag, tycker jag. Inte bara åldersmässigt utan också inkomstgrupper, och Anders lyckades ju fånga in liksom rockvärlden, modevärlden, det som kallades för gayvärlden. Det var liksom juppisarna. Ja, det var unga finansvalpar och det var de med mycket pengar och de med inga pengar. Ja. Alltså det var ju den mixen som gjorde Café Opera. Ja. Anneli, du som var där mycket, alltså, ger du mig rätt när jag säger att det var liksom det stället man gick till på något sätt? Ja. Det var den enda riktiga, alltså det var en internationell nattklubb på något sätt på 80-90-talen. Jag hade ju bott i Göteborg i 7 år. Jag flyttade hem 1983, precis där i början på januari, och var ju helt fascinerad av det här stället och kände att this is the shit. Så var det. Men jag skulle gå så långt som att säga att vi bodde där. Alltså jag var mycket mer på Café Opera än vad jag var hemma. Och då hade man inga mobiltelefoner, så man gick liksom dit själv på ett sätt som aldrig skulle hända idag. Utan man gick ut själv 3-4 gånger i veckan och man visste att alla man kände var där. Liksom. Ja, man visste det på förhand. Absolut, alla var det. Det var ett vardagsrum. Ja, och därför var det kanske ganska naturligt för dig också att anordna fester där. Du kände dig extra hemma där kanske också då. Ja, och man kände liksom både lokaliteterna och de som jobbade där, men också liksom gästerna som hörde hemma där. Så att det har alltid varit ett ställe som jag har jobbat väldigt, väldigt mycket med. Ja. Vi ska strax frossa i nostalgi, men jag tänkte kolla med dig, Jonas, först också. Alltså, hur tar man det in i framtiden, så att säga, en sån här anrikt ställe som, med sån historia och allt det här? Hur liksom tänker du nu? Alltså, för det var ju då, så att säga, men man måste väl ändå rida lite på det samtidigt som man vill göra något nytt. Liksom. Jo, men det är klart, man har ju koll på sitt arv, men samtidigt så är nattklubbar en färskvara, så att man kan ju inte leva på det som var tidigare. Nej. Utan man måste hela tiden förnya sig och se till att som jobbar med framåt. Och det är ju det som är styrka med kaféet, att ni har lyckats uppgradera hela tiden så att det har känts som att Café Opera har varit och är relevant än idag och kommer vara också. Anneli, en av dina höjdpunkter där måste ju ha varit när du dansade med Prince. Ja, det var nummer 2. Jag kan säga att det fanns en annan ännu större höjdpunkt. Ja. Men Prince var speciellt, och jag var ju så startrack och nervös att jag klarade bara av en halv låt, sen gick jag. Men han knackade mig på ryggen när jag stod uppe på dansgolvet. Jag vände mig om och såg ingen, och så tittade jag ner och där stod han väldigt kort och vacker. En tuff brud i lyxförpackning. Ja, verkligen. Ja. Så det var häftigt. Ja. Men det största för mig var ju att jag träffade min dotters pappa. Han raggade upp mig där 1987. Ja, men ni hör. Ja, vår första dejt, Café Opera, och du var lite inblandad där också. Absolut, det är underbart att höra. Hörrni, vänd er om och titta här nu, ska ni få titta på nostalgi. Ja, det här är på riktigt. Nej, men titta! Ja. Vad kul. Nej, där vad är du. Ja. Titta, nej, men där är i Musse Pigg-tröja är du, Anneli. Ja, det var modernt då. Ja, de säger det, men jag tycker jag ser sådana fortfarande. Ja. 80-talet har kommit tillbaka. Vi har alltså Tove Ness från vänster, och sen är det jag, och sen är det Py Bäckman, och där har vi Daniel Lander. Ja. Och det här är ett av de här spelningarna man gjorde sent på natten, när man kom ifrån något annat gig, framförallt i Stockholm. Ja. Så gjorde man sådana här överraskningsspelningar på kaféet. Ja. Har ni det fortfarande, Jonas? Ja, det har vi. Det är roligt att ni nämnde Prince här, för han var ju på besök bara för 2 år sedan. Någonting. Då också kom han 02.30, vägrade gå. När vi stängde vid 03. Kan man köra ut Prince liksom? Ja, vi var ju tvungna. Och han var inte så glad. Nej, han jag var med när vi bar ut Anna Nicole Smith. Då hade hon stått och mimat till Marilyn Monroe-låtar på dansgolvet och bära ut henne. Det var kanske bakvägen i och för sig. Ja. Här har vi Rufsrodd.
Ja. Oh, Rod Stewart, alltid lika elegant. Kul. Ja, det är en fin bild. Mm. Ja, verkligen. Ja. Och det var hit de gick och tittade. Jag tror vi ser en viss TV4-programledare i mitten här, va? Det är Martin Timell, va? Mm. Ja. Uppkavlade jeans... Sixten. Åh, Sixten här går det Ulf Lundell. Ulf Lundell, ja, titta. Vilka bilder, ja, alltså. Lasse Åberg. Ja. Och så här kunde det se ut en vanlig kväll, liksom. Absolut. Alla kvällar. Alla kvällar. Ja. Cornelis. Mm. Titta, ja. Men alltså, Mikael, du som då fortsätter anordna fester så sent som i torsdags, då, så att det var alltså... Det som fanns då, för då fanns det, var det ju det här stället och det var ju bra så att säga. Men idag finns det ju en helt, finns det en uppsjö av ställen på något sätt. Ja, men det är precis det som Jonas säger här, att det gäller ju att vara relevant idag. Mm. Då fanns det liksom inget annat, utan det var Café Opera. Kom man inte in där så kanske man eventuellt gick till Daily News. Om man, de som inte kom in på kaféet gick till Daily News. Ja. Men det fanns inte så mycket annat. Nej, det gjorde det inte. Innan Sturekompaniet öppnade så fanns det bara det liksom. Mm. Idag finns det ju en uppsjö olika alternativ med olika inriktningar, så det är ju det som Jonas säger här, att det gäller ju att vara samtida och aktuell, och det är ju det som är så häftigt med kaféet, att man har lyckats vara det i 35 år. Mm. Nu tänker kanske vissa då, ja, men varför pratar vi om Café Opera? Det ligger ju i Stockholm, eller det var en Stockholmsanläggenhet, men det var ju inte det, utan det var ju hela Sveriges nattklubb på något sätt. Det var ju dit alla gick. Så att ja, jag skulle vilja gå så långt som att säga att det förändrade nöjeslivet ganska radikalt i Sverige över nästan, inte ett år, över ett år skulle jag säga. Mm. Vi pratar om en tid när man inte fick stå upp och dricka alkohol. Det var enligt lag förbjudet, det var 200 sälja alkohol i en viss proportion till mat. Man fick inte, det var Sveriges första bardisk. Det var den största och längsta bardisken i Sverige. Alltså det var liksom det förändrade sättet att umgås på. Stockholm hade varit en avkrok i väldigt många år, och plötsligt blev det liksom en internationell storstad. Ja. Ja, så det var väl lite extra nostalgi och njutning i torsdags, kan jag tänka mig. Ja, men det är ju alltid, vi har ju återkommit på lite jubileumsfester där. Jag stod ju när stället firade 10 år, just högravid med den här lilla dottern som kom sen och sjöng. Ja. Så att jag menar, alltså Café Opera är verkligen ständigt aktuellt. Har du tagit med dottern dit då? Hon har tagit med mig, många gånger. Cirkeln får ju slutas på något sätt. Ja, det är klart. Ja. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit och hjälpte oss att minnas. Och lycka till i framtiden. Och det kommer säkert bli fler uppmärksammade fester där genom åren. Det tror jag. Caféet, som det kommer att kallas, Mikael. Precis. Eller som vi sa i branschen, fet. Fet. Vi går in på fet. Sköt om, jag har en fortsatt trevlig helg. Tack så mycket. Tack detsamma.